det smått. Var lite schysst. Jag tror det blir lite grått i flickan. Det beror på strålen av honom. Om du nyser där samtidigt. Det blir en BD-effekt. Då tvättar vi runt. Det var tjockt, va? Det var inget som man knackade. Nej. Oj. Ja. Ska vi dra den här ända ner då, eller? Ja. Thank you.
Nej, bara kliva ur och vila lite. Men vad i helvete? Det var ju fan lätt navigerat med en arm. Nu håller du i näbben. Det är Jonas som skiter.